Bordeaux. Ja, jo. Ta en låt nu som ska vara på världsrekord. Försöka. Jaha. Det är Ransäter. Jag ska bara som har spelat förut. Jag visar upp en liten väg. Ja, vi går på snippen nu, just det. Ja, det kör vi då. Just det. Vinner. Ja, men det är över 1000 med. Ja, det gör vi. Så nu är vi vinner lite. I år vinner, ja. Det är garanterat. Det är garanterat, ja.